Hallå där, Benjamin Grosso heter jag och idag ska ni få se min lägenhet. Kom in. Ja, det här är min lägenhet. Jag har haft den i 2 års tid, men jag har bara bott i den i 1 år. Första året bodde jag hos mina bästa kompisar. Jag vågade inte flytta in hit själv. Jag var rädd att vara ensam i en lägenhet. Men nu har jag liksom inrett den och renoverat lite. Nu känns det mer som mitt hem. Och där jag brukar spendera mest tid är här inne i köket där jag lagar mycket nattpasta. Kom. Så det här är då det lilla härliga mysiga köket. Jag brukar ha liksom ett litet festknep och det är att jag tar den här fjärrkontrollen. Och någon säger, är det någon som är törstig? Så säger alla jättegärna. Då får ni gärna gå och ta ett glas vatten. Jag har ju renoverat hela lägenheten och just det här köket. Köket såg inte alls ut så här innan. Jag har tagit mycket tips och råd från min pappa. Han har ritat det lite. Han har väldigt bra koll. Så det är Carrera-marmor på väggarna och så är det mörkbruna liksom nästan nougatfärgade toner. Och vilket jag älskar. Det känns väldigt så här, för mig, italienskt, lite Massimo Dutti. Sen vad de gjorde när de väl byggde köket, de byggde allting väldigt högt upp för det är väldigt högt i tak. Själv har jag aldrig nått upp till just de där tallrikarna där uppe. Så jag undrar hur de är faktiskt själv. Vad jag också har, om man ska titta på mina glas, så är det att jag brukar oftast bara ha 3 glas av varje sort. Och inte 4 som man kanske ska ha, eller 6. Och det är för att det här bordet som jag har, det sitter fast i väggen. Så jag kan bara vara 3 pers. Och just här i köket, det är här jag brukar umgås mest med mina vänner. Det är också här jag aldrig låter dem gå. Jag skrev en låt på min senaste platta som heter I min lägenhet. Jag beskriver just att jag tar fram en bra flaska vin. För att jag helst vill att de ska stanna kvar. För att jag vill inte vara ensam. Just den här flaskan är en Saint Joseph, en Pierre Gonom. Jag vet inte hur man uttalar det. Den här är skitbra. Jag har väntat aslänge på just den här, vad säger man? Importören eller vinsnubben. Nattpasta. Det är the essential night pasta. Det finaste på jorden. Pasta. Vitlök, bladpersilja, torkad chili och en bra olivolja. Det behövs inget mer för att göra världens godaste pastarätt. Det här är min favoriträtt. Den heter spaghetti, aglio, olio e peperoncino. Och det sjuka med den här rätten är att den är vegansk. Vilket är jävligt bra. Nu är inte jag 100% vegan, men det kan alltid vara bra att tänka lite så ibland. Topp 3 saker jag skulle ha i ett kök är en väldigt bra stekpanna som tål hög värme och där du kan liksom, den är lite djup som den här till exempel. Så att du kan ha liksom mycket pasta och du kan slunga runt den. Så du slipper hälla ner pastan i en kastrull och blanda. Sen skulle jag faktiskt se till att ha mycket bra tomater på burk. Och sen skulle jag säga, fyll på skafferiet med massa pasta. Inte färsk pasta utan torkad pasta. Nu ska vi dra till vardagsrummet. Ja, socker. När man bor i en etta så kan man inte ha sovrum och vardagsrum. Så då får man liksom, man får ha lite av både och. Och jag hade ju kunnat lägga en soffa i den här lägenheten, men jag vill också känna att det är lite hotellrumsvibbar. Så att jag har ställt sängjäveln i mitten. Och så har jag liksom inrett allting lite runt omkring. Färgerna går mycket i beige, brunt, grått och vitt. Och det är mina mest så här bekväma färger. Lamporna här älskar jag. De är köpta på Dis. Skitgrym affär. Kuddarna och lite av liksom de här filten, fåtöljerna. Fåtöljerna är köpta på Sweef. Filtarna och kuddarna och allting är mycket H&M Home och Zara Home, vilket jag älskar. Sen har jag har lite härliga plaques för mina låtar som jag är stolt över. Jag har en bild på min syster här, på mig och min syster. Hon tycker just inte om den här bilden för att den står bredvid massa ljus.
Så hon tycker att det ser ut som att hon är död. Men det är hon inte, tack och lov. Jag har skrivit en låt till henne också som heter Smile. Kan vi länka. Min senaste singel också. Det är bra. Man måste ju ha en TV. Eller man måste inte ha en TV, men jag tycker om att ha en TV. Och jag tycker faktiskt om att ha den på med en liten brasa. Kan jag gå in i köket, sen så hör jag att det knastrar lite. Så känner man doften av vitlök i stekpannan med lite olja. Man hör hur vattnet bubblar. Blup, blup, blup. Och jag ska precis ner med saltet för att koka ner pastan. Bling blong! En polare kommer, jag är inte ensam längre. Jag sätter på en lite mer upptempo-låt. Hej! Jag ploppar upp en vinflarra. Doing! Skålar. Kör ner pastan, vänder. 2 tallrikar, 2 glas. Skål. Välkommen hem till Benji. Drop the mic. Jag är också 23 år och har en nalle i min säng. Han heter inte bara Nalle, han heter också Benjamin. Jag har inte döpt honom själv. Det här är en känd figur som heter Benjamin Rabbit. Sen har jag lite böcker. Min idol. Batman. Och Batman har jag också på tavla där. Med både Superman och Batman. Superhjältar är liksom lite av min grej. Jag önskar att jag någon dag blir en superhjälte. Jag vill vara en artist som har... Alltså som på kvällarna så spelar han på arenor och sen på nätterna så räddar han världen. Sen har jag min lilla sköna garderob här. En tavla från min mormor och morfars första film de spelade in ihop. Som heter Raggare. Det här måste vara på 1800-talet. Skitgammal film. Och skjortor, där gillar jag mycket 70-talskänsla. Typ, det får kännas lite Syditalien. Jag kan gilla sets, jag älskar sets. Så du har liksom en skjorta med byxor till. Det här är ett av mina favoritmärken i Sverige som heter CDLP, som är kompisar till mig som har. Som också gör de skönaste kalsongerna ni någonsin kan ha. Den här jackan, samma sak där. Den får liksom användas vid ett specifikt tillfälle när man känner sig lite sådär, ja men mode helt enkelt. Sen kommer vi till min härliga skohylla. Som liksom har fått bli lite mer än bara en skohylla. Så jag har liksom allt ifrån parfymer till det bästa jag vet, solglasögon. Och jag älskar solglasögon med där man ser ögonen. Så att om jag tar typ mina favoriter, om vi tar... Och det här jag bär nästan bara Kimmy som är min polare Charlies solglasögonmärke. Så här. Vi ser man mina ögon. Det tycker jag är trevligt för då kan man fortfarande ha glasögonen inomhus utan att det ser drygt ut. Så man ändå får ögonkontakt. Tavlor på min familj, mina vänner. Lite plax igen. Men just den här tavlan tycker jag är väldigt fin. Den har jag faktiskt tagit själv med min telefon. Med min mobiltelefon. I Paris när jag var där och jobbade. Det här är mina bästa vänner Jakob och Melina också. Det var de här två. När de gifte sig så är jag best man. Men jag hoppar också in på deras... För vi liksom bodde ihop. Det var de jag bodde hos i 1 år. Så vi nästan alla 3 gift oss. Den där pläken är från min första debutplatta. Identification. Väldigt stolt över den. Det fanns en låt på plattan som heter I'll be fine somehow. Som, det är en av mina favoritlåtar. Som jag också gjorde med Julie Bergan. Och där är också en plack från just Julie Bergan-låten som heter I'll be fine somehow. Men det där är också från All Night Long som jag gjorde cover på, Lionel Richie. Den har streamat skitmycket men han har tjänat alla pengar på den. Min mest streamade låt har jag inte tjänat någonting på. Om några såg mig i ett program som heter Eurovision Song Contest så hade jag på mig den här jackan. Och den här jackan brukar inte jag gå liksom på stan och liksom showa med. Men min stylist har varit väldigt noga med att säga att vissa plagg ska du alltid faktiskt spara. Bara för att det är historia. Det här är en super vintage skjorta från, måste vara tidigt 70-tal, Marlboro. De gjorde liksom kläder på den tiden. Så här är ett så här one of a kind. Och det här har jag sparat dels för att det är en gammal skjorta och att den kommer kanske betyda mycket i framtiden, vilket den redan gör. Men också så hade jag den i min musikvideo till just i min lägenhet. Så den kommer bli historia, förhoppningsvis. Ja, en tendens jag har är att jag har råkat samla på mycket omslag på mig själv. Det kan vara kul när man kommer hit och så tittar man så här, åh vad fint, kolla. Så kan man läsa om mig. Så när man väl
kliver in och ska käka middag, så slipper jag prata med mig själv, för då har de redan läst allting. Jeansjacka, alltid bra att ha. Införskaffa dig en bra jeansjacka och en bra skinnjacka. För de varar jäkligt länge. Alltså, det är vår- och höstplagg i sitt S. Så, då har ni sett min lägenhet. Och nu ska vi till mitt andra hem, vilket är studion. När jag kom hit då fanns inte jag på tavlan. Nu har jag den största tavlan. Här sitter Olivia och jobbar. Hej Olivia! Hon vill absolut inte säga hej. Där är en pläk med mig. Det är från min engelska låt för flera år sedan som heter Do You Think About Me. Som jag också släppte sen några år senare på svenska som heter Tror att han bryr sig med Felix Sandman. Den hoppas jag fan att ni hört. Det här är egentligen 2:an fast den kommer först. Men vi ska till studio 1. Och det var den originala studion från, ja men det är väl kanske 20 år sedan tror jag. Lush Life, Sara Larsson, skrevs här inne. Här skulle jag ha skrivit en dag, men jag låtsades vara sjuk. På det här pianot har jag skrivit väldigt många låtar. Var nog för många år. Jag bodde under mammas tak. Jag kände efter ett tag, det var nog dags för mig att dra. Det tog bara ett år, då jag såg kvar på Jackes couch. Och när barnet sen kom ut, då var det dags att getta out. Men jag kan inte vara ensam om att tycka det känns tomt. Att komma hem till släckta lampor och ingen vid mitt bord. Så jag drar på restaurang och käkar middag varje kväll. Jag stannar tills det stänger för att slippa vara själv i min lägenhet. Det är där jag känner ensamhet. Jag hatar att vara ensam i min lägenhet. Det är där jag känner ensamhet. Ja, men så den här studion, det är ju som mitt andra hem. Många nätter har man suttit och jobbat klart och sen lagt sig i soffan, däckat och känt att nej vet du vad, jag stannar kvar här. Så jag får åka hem imorgon bitti istället. Då vaknar man upp här, kanske lyssnar på låten, kokar ett ägg, skriver en ny låt. Eller så tar man bara en skön nap. Jag tänkte göra det nu. Tack för att ni följde med då. God natt. Ciao.